Jag tror att framtida generationerna kommer inte att förstå hur mycket Råsunda har betytt. Hur stort Råsunda är. Även om vi försöker förklara så kommer de tycka, ja men herregud, det måste gammal arena. Kolla vad snyggt vi har nu. Det är jättebra. Det är jättetråkigt. Det är som sagt, det här är min ungdomsgård. Jag började gå här för att jag inte kände folk. För att jag ville träffa AIK-are och se AIK. Jag har fått vänner för livet här. Det har betytt så otroligt mycket. Så det är klart, det gör jätteont. Sen vet man ju att ingenting är för evigt. Man måste försöka gå vidare. Men nej. Jag vill att de ska låta min ungdomsgård vara. Jag är fortfarande tonåringen här. Jag gråter nog bara jag tänker på det.